Ella skrev precis att Ingrid tydligen vill ändra massa i manus. Ingrid kan ju vara lite hård. Men alltså, jag tror inte Ella var så bra på sistone. Hon sover typ knappt. Det är lätt stressat sig terminen hittills. Ja, så känner du typ alla. Ja, alltså Gustav, hur fan ska jag veta? Jag känner väl lite Ella. Nej, men jag... Alltså jag fattar. Jag fattar att pjäsen är en stor grej, men alltså, du pratar om Ella hela tiden. Det blir lite uttjatat bara. Men alltså Alva, du vet att jag släppte den för länge sedan. Mm, det märks inte. Jo, jag har det. Men okej, okay, alltså jag behöver inte prata om pjäsen så mycket. Jag fattar att det blir intern typ. Mm, väldigt. Vi tar den här. Nej, Gustav. Men alltså, jag orkar inte gå hela vägen till dig. Tackar. Nej, men då får du fan köra försiktigt. Ja, jag lovar. Är du redo? Hej. Ja. Vänta, Gustav. Okej, vänta, jag kör. Du kommer inte se någonting. Nej, men det blir jättebra. Okej. Say hello to the video line. Meet myself on the action replay. Hope I get there right. Jag trodde att de två liksom... Nej. Jo.